Så får jag be er att inta era platser och ni som står i gången där att ni inte stannar till utan att ni rör er framåt. Ni får möjlighet att prata senare under pausen och under middagen, jag lovar. För då tror jag att vi tar och kör igång igen. Vi kommer under den närmaste halvannan timmen att diskutera och fördjupa oss i säkerhetspolitik och i säkerhetspolitiska spörsmål. Och de av er som var här på rikskonferensen förra året minns kanske att vi då hade statssekreterare Hans Dahlgren på plats som pratade lite grann om arbetet som pågick i regeringskansliet med den nationella säkerhetsstrategin. Och idag så ligger denna säkerhetsstrategi färdig och vi har ingen mindre än statsminister Stefan Löfven som är på plats och ska presentera den och prata om säkerhetspolitik. Så temat för föreläsningen eller för talet just nu är gemensam säkerhet i en ny tid. Mina damer och herrar, vi kan väl välkomna statsministern med en varm applåd. Tack så hjärtligt för det, om än lite försenat så ändå. Det var någon som påminde om inledningen till Gösta Berlings saga. Äntligen står prästen i predikstolen. Jag vet inte om alla tycker det äntligen, men ni får stå ut med det, också ni som inte tycker det. Kära vänner, mina damer och herrar. Det sägs ibland att vi lever i individualismens tidevarv och det finns rätt många tecken som styrker det. Men det är också så att det finns fortfarande de som viger sina liv åt vår gemensamma säkerhet. Som arbetar ofta under stora faror för att andras faror ska minska. Jag mötte dem och övernattade med dem i Mazar-e-Sharif 2012 i Camp Northern Lights. Vars flagga nu hänger i försvarsutskottets sammanträdesrum. Till minne av de som har fallit offer eller skadats i kampen för det goda. Jag övernattade med dem i Erbil 2016 där Sverige stöttar Iraks regering och persmärgan med att bekämpa terrorsekten Daesh. Gör det för säkerheten i Irak men vill också säga det är för hela världens, hela den fria världens säkerhet som det här arbetet görs. Vi ser de här människorna i polisiärt, militärt, humanitärt arbete ute i världen, vi ser dem på hemmaplan, svenska kvinnor och män som arbetar outtröttligt för vår säkerhet, våra värderingar och vårt lands intressen. Och därför så vill jag inleda här med att i all enkelhet men mycket varmt säga tack. Sverige är stolt och så djupt tacksam för era insatser. Tack. Och idag så behövs ni mer än på länge. Under den senaste tiden så har det globala säkerhetsläget försämrats kraftigt. Vi kan se till frågan om kärnvapen som är på väg att återfå en framträdande roll både i politiska deklarationer och i planer på omfattande moderniseringar av kärnvapenarsenalerna. Kärnvapen ingår som en aktiv komponent i den ryska politiken. Samtidigt så skickar den tillträdande amerikanska presidenten oroväckande signaler om utökade arsenaler. Och en förnyad sådan kärnvapenkapprustning, den skulle i bästa fall bli väldigt, väldigt kostsam. Och i sämsta fall så kan den bli katastrofal. Samtidigt i Syrien så fortsätter oskyldiga människor att torteras till döds, utsättas för syriska och ryska flyganfall, terrorbombningar. En halv miljon människor har dött i Syrien. En halv miljon. Mångtals miljoner har drivits på flykt. Det här är ett barbari. Ofta brott som har begåtts som måste belysas och också en dag bestraffas. Rysslands aggression i Ukraina och den illegala annekteringen av Krim är också kanske de mest flagranta brotten mot europeisk säkerhetsordning på mycket, mycket länge. Vi ser en ökad övnings- och underrättelseverksamhet i Östersjöområdet.
ryska militärfartyg och flyg som agerar både oprofessionellt och provocerande. Vi har ett ryskt styre som går allt mer i en auktoritär och repressiv riktning. Det ryska maktspråket kan nu i mycket synas präglat av provokation, desinformation och militär aggression. Och det kan aldrig accepteras. Vänner, är det någonting som de senaste åren har påmint oss om, så är det att skiftet i världspolitiken kan vara snabba, de kan vara genomgripande och brutala. I sånt läge måste varje nation och dess ledare vara fullständigt klara över sina nationella intressen och hur de nationella intressena ska försvaras. Det är av det skälet som jag har placerat säkerhetsfrågorna i själva hjärtat av regeringsarbetet genom att inrätta ett säkerhetspolitiskt råd lett av mig som statsminister som kan se både det breda och det långa perspektiven men som också snabbt ska kunna diskutera aktuella frågor. För mig var det inget uppseendeväckande att instifta ett sånt här råd. Det är väl mer remarkabelt kanske att det inte hade skett tidigare. Det finns nämligen ingen viktigare uppgift för staten än att i varje läge värna Sveriges fred, frihet och säkerhet. Som en del av det här arbetet så fattade regeringen i onsdags beslut om en nationell säkerhetsstrategi. Den blir offentlig här och nu. Den innebär att den svenska regeringen nu för första gången ger en samlad redovisning av vår syn på Sveriges säkerhet. Det var dock någon tidning som påstod att det här hade skett under Karl den XI:s tid. Så kanske vi inte riktigt först, men ganska tidigt ut ändå. Strategin den utgår framförallt från våra främsta nationella intressen och de har beslutats av Sveriges riksdag. Och målen för Sveriges säkerhet är att värna befolkningens liv och hälsa, samhällets funktionalitet och förmågan att upprätthålla grundläggande värden som demokrati, rättssäkerhet och grundläggande fri- och rättigheter. Och en förutsättning för att nå de målen det är att vi säkrar vårt lands politiska oberoende och självständighet och att vi upprätthåller vår territoriella integritet. Vi behöver också främja stabiliteten i vårt närområde, samarbeta i EU och ha en tydlig multilateral världsordning. I sin avslutande del så belyser strategin hoten mot de här intressena ur det breda säkerhetsperspektiv som inte är någonting nytt, antar jag, för er som har följt den här rikskonferensen under de senaste åren. Det är de här hoten, hur vi tar oss an dem, som jag skulle vilja gå djupare in på här idag. Försvaret av Sverige, det börjar i Sverige. Vår främsta prioritering det är säkerheten i vårt närområde. Ett enskilt väpnat angrepp mot Sverige militärt är fortsatt osannolikt, men kriser eller incidenter kan ändå uppstå och militära angreppshot kan naturligtvis aldrig uteslutas. Vi vill se ett Östersjöområde som präglas av respekt, tillit, avspänning och för det kommer vi att använda alla de diplomatiska arenor vi har tillgång till, exempelvis OSSE, Arktiska rådet, Barentsrådet, Östersjöstaternas råd och så vidare. Men Sverige behöver också en bredare ansats i sökandet efter nödvändiga kontakter med Ryssland. Utan att ge avkall på vår kritiska hållning kring viktiga frågor strävar vi efter en avspänning också i förhållande till denna granne i öst. Vi vill ha konstruktiva kontakter och de ska präglas av fasthet, av tydlighet och uthållighet. Och samarbeten måste kunna genomföras när de är till ömsesidig nytta. Vi vill uppmuntra till mer kontakter mellan det svenska och ryska folket. Vi ska göra det som står i vår makt för att öka stabiliteten i vårt närområde och för att unga människor i Ukraina, i Moldavien, i Vitryssland och Georgien också ska få välja sin framtid själva.
Nu stärker vi den svenska försvarsförmågan efter många års nedmontering under både socialdemokratiska och borgerliga regeringar. Vi investerar sammanlagt 17 miljarder fram till 2020. Vi säkerställer militär närvaro på Gotland. Vi stärker det civila försvaret och därmed den samlade förmågan i totalförsvaret. Vi tar tag i de stora problemen med personalförsörjningen. Sverige har under den senaste tiden fördjupat sina försvarspolitiska samarbeten med Finland, Storbritannien, Polen och inte minst den transatlantiska länken med USA. Vi har ett nära samarbete med samtliga nordiska och baltiska länder. Vårt partnerskap med NATO innebär att vi tillsammans med Finland kan samlas med NATO-länderna för att diskutera säkerhetssituationen i vårt närområde. Vi kommer också att förstärka möjligheterna att värna svenska försvars- och säkerhetsintressen. Som exempel ska inte en kommunpolitiker på egen hand behöva fatta beslut som påverkar vårt lands säkerhet. Det är faktiskt en uppgift för regeringen. Och vår ambition är därför att förändra de regelverk som krävs för att det ansvaret ska hamna på rätt bord. Strategiska säkerhetsavgöranden ska inte vara kommunala eller privata ställningstaganden. De ska vara nationella beslut. Och mot bakgrund av det allvarliga säkerhetspolitiska läget i världen så kommer en ny försvarsberedning att sammankallas, som försvarsministern uppgav igår. Och det är för att förbereda det kommande försvarsbeslutet. Försvarsminister Peter Hultqvist kommer imorgon att berätta om anvisningarna för det arbetet och hur det är tänkt att utföras. I utvecklingen av totalförsvaret så krävs också en starkare cybersäkerhet. Informationsteknologin är ju i många avseenden underbar, men samtidigt otroligt sårbar både för intrång och för desinformation. Vi har precis kunnat följa en amerikansk valrörelse, uppenbarligen påverkad av dokumenterade datastölder och falska nyheter. Det finns ingenting som säger att svenska val i framtiden kommer att vara fredade. Och redan idag så ser vi fejkade regeringsbrev. Vi ser falska Twitterkonton för regeringsmedlemmar, försök till dataintrång i myndigheter och i företag. Sverige behöver nu en genomgripande digital upprustning. Sårbarheten, intrångsmöjligheterna måste minskas samtidigt som vi ska stärka medvetenheten om desinformation. Och det här måste ske i samverkan mellan militära och civila verksamheter. Regeringen kommer att bistå med en nationell strategi för informations- och cybersäkerhet. I försvaret av svensk säkerhet och sammanhållning ska vi vara redo att anta utmaningarna var de än uppstår och hur de än ser ut. 2016 har dominerats av flera vansinnesdåd, också här i Europa. Nyårsfirande i Istanbul, en julmarknad i Berlin, en nationaldagsfirande i Nice. Gång på gång så skakas vi utav fruktansvärda dåd mot helt oskyldiga människor. Idag hörde vi om ett till i Jerusalem. Ibland ställs frågan, när kommer det att ske i Sverige? Och sanningen är att det har redan hänt. En ung man radikaliserades av militant islamism och sprängde sig själv till döds i julhandeln i Stockholm City 2010. Även om han då bara lindrigt skadade två andra personer så var ju hans vilja att döda så många som möjligt. En annan ung man radikaliserades av militant rasism, dödade tre personer på en skola i Trollhättan innan han sköts av polisen. Och vi vet att hundratals kvinnor och män i Sverige har radikaliserats, lockats att ansluta sig till stridande grupperingar i Syrien, inte minst Daesh. Det här sker här och nu. Min främsta tanke med att tillsätta en inrikesminister, det var just att ha ett statsråd med tydligt ansvar för inrikes säkerhet och beredskap. Anders Ygeman har på kort tid gjort
en stor insats för Sveriges arbete mot terrorism. Sverige har nu höjt sin beredskap både genom förstärkt förebyggande och förhindrande arbete, nya uppgifter till myndigheter, direkta resurser till Säpo. Regeringen och regeringskansliet övar nu också kontinuerligt på alla typer av scenarier som Sverige kan ställas inför. Vi kommer aldrig att kunna veta exakt vad som kan drabba oss, men det är vår plikt att förbereda oss på alla tänkbara sätt. Hotet från terrorism, det kan inte enbart mötas av stat, polis och rättsväsende. De nödvändiga repressiva åtgärderna, de måste dessutom kompletteras med ett samlat samhälles arbete mot terrorismens drivkrafter och terrorismens dragningskrafter. Myndigheter och kommuner måste arbeta tillsammans med civilorganisationer sida vid sida mot radikaliserande och hatspridande propaganda för demokratiska värderingar och för vårt lands sammanhållning. Det är bara så som terrorism och våldsbejakande extremism långsiktigt ska bemötas och bekämpas. Samtidigt ser vi nu i Sverige en brottslighet som är grövre. Den är mer organiserad, den är ofta kopplad till internationella nätverk. Det här är grupperingar som handlar med vapen, med droger, med människor och som i förlängningen försöker ta både ekonomisk och fysisk makt över vårt samhälle. Vi ska inte ge dem en enda tum. Inte en. Och nu genomförs en samlad insats för att bekämpa den organiserade brottsligheten i Sverige där 12 myndigheter arbetar tillsammans. Vi skapar bättre straffrättsliga verktyg för att komma åt gängens tillgångar och resurser. Vi inför åtgärder för säkrare rättegångar. Samtidigt ska polismyndigheten slå till hårdare mot explosiva varor och illegala vapen. Men i det långa loppet så krävs också här en annan uppsättning verktyg därutöver. Det är förebyggande insatser i tidiga åldrar. Det är polisiär närvaro naturligtvis. Det är utbildning. Det är arbete. Det här är samlat reformer som ska bryta den sociala situation som nu möjliggör dagens och gängens rekrytering. Så hårda mot brotten, också hårda mot brottens orsaker, så ska den organiserade brottsligheten krossas. När jag talar här som oppositionsledare 2014 så lyfter jag energin som en avgörande säkerhetsfråga. Och ingenting under de senaste åren har fått mig att ändra mig på den punkten, kan jag säga. Vi behöver ett robust energisystem som både förebygger och motstår störningar. Välfungerande elmarknader som också minskar ett ensidigt beroende av tredje land. I grunden så behöver vi kort och gott en stabil svensk produktion av energi. Och därför är det viktigt att under förra året skapades en blocköverskridande, långsiktig överenskommelse om svensk energipolitik. Den värmer mitt hjärta, men den värmer också svenska hushåll. Sverige har en sårbar infrastruktur. Om vi tänker efter så kan man se vad lite löv kan göra med järnvägstrafiken. Eller vad lite snö, för en norrlänning i alla fall, kan göra med Stockholmstrafiken. Och det är klart att störningar i transporter, det kan också ske och göras genom olyckor, sabotage, direkta attacker. Och här kommer vår återuppbyggnad av det civila försvaret att spela en viktig roll. Vi behöver en robusthet i vår kritiska infrastruktur. Bättre skalskydd av vitala delar i infrastrukturen. Vidareutvecklad övningsförmåga inför hela aspektet av möjliga störningar. När vi säger hela landet ska leva så menar vi också att hela landet ska leva också i krissituationer. Men under 2016 så har 4 gånger fler människor dött av resistenta bakterier än i väpnade konflikter. 4 gånger fler. Den här växande antibiotikaresistensen utgör ett fundamentalt hot bland mot vår hälsa men också mot den moderna sjukvården så som vi känner den.
Tänk er själva ett samhälle där sjukdomar som vi har lyckats behandla och bekämpa i decennier, kanske i sekel, helt plötsligt får börja härja fritt igen. 75% av alla nya infektionssjukdomar, de är så kallade zoonoser. Och det innebär att de sprids mellan människa och djur. Vi har ebolan, vi har zika, vi har fågelinfluensa som tre aktuella exempel. Sverige kan också utsättas för biologiska, kemiska eller radionukleära hot. Och det kommer naturligtvis i så fall att få allvarliga konsekvenser för befolkningens hälsa. Allt det här, det kräver ett uppdaterat krishanteringssystem, inövade beredskapsplaner, förberedd samverkansstruktur och naturligtvis skydd mot sabotage. Sverige ska stå redo oavsett vilket hälsohot som framtiden ger oss. Under november i fjol, då uppmättes plusgrader på Arktis. Den månaden brukar man mäta i ungefär 20 minusgrader. Nu var det plusgrader. Det här är ett ruggigt tecken på de klimatförändringar som på kort sikt riskerar att skapa nya konflikter och som på lång sikt faktiskt hotar hela vår existens. Så vi kommer att behöva förbereda samhället på effekter av klimatförändringar. Men samtidigt ska ju vi som land både driva på arbetet med att förverkliga Parisavtalet och genom innovation, utveckling, omställning här hemma visa andra länder vad som är möjligt. Så att Sverige ska ha en ledande roll i klimatomställningen, det är i det här läget inte fråga om någon godhet eller någon allmän progressivitet. Nu är det faktiskt en fråga om vår överlevnad. Så vänner, de här åtta, militära hot, informations- och cyberhot, terrorism, organiserad brottslighet, hot mot energiförsörjning, infrastruktur, hälsa, klimatförändringarna, det är alla centrala hot mot Sveriges nationella intressen. Och säkerhetsstrategin som nu presenteras idag, det är inte en komplett åtgärdskatalog. Utan det här är ett styrdokument, den visar på riktningen, den anger ett ramverk för det arbete som krävs för att utveckla Sveriges säkerhet nationellt, regionalt och lokalt. Så det här är inte slutet utan början på en skärpning av Sveriges säkerhetsarbete. Jag vet att många i den här lokalen har viktiga uppdrag och kommer att ha viktiga uppgifter i genomförandet. Mycket att bidra med också i den fortsatta diskussionen. Och jag välkomnar er till det arbetet. Därför att svensk säkerhet och säkerhetspolitik, den blir inte starkare än vår gemensamma vilja, vårt gemensamma engagemang och kunskap. Och värnandet av svenska intressen, det är naturligtvis bemötandet också av hoten mot dem. Det är en svensk uppgift primärt, ja. Men det betyder inte på något sätt att vi bör, är eller kommer att vara ensamma i det här arbetet. Tvärtom, den starkaste säkerheten, det är den gemensamma säkerheten. Och det gäller särskilt, skulle jag säga, för ett land som har en stor yta med liten befolkning. Ett land som är mycket beroende av handel och rörlighet. Och inte minst i en tid som är präglad av utmaningar som inte känner några nationella gränser. Och det är med precis den vetskapen, den bottenplattan som Sverige har utarbetat den säkerhetspolitiska linjen som bygger på militär alliansfrihet, egen försvarsförmåga, starka samarbeten med andra. Det här är en linje som är tydlig, den är välkänd, den är respekterad och samtliga av de här åtta hoten behöver vi bemöta i samarbete med andra länder, andra organisationer och aktörer. Genom vårt medlemskap i EU så är vi med i ett sammanhang där vi är betydligt starkare tillsammans än de enskilda delarna. Och för mindre än en månad sedan så enades vi regerings- och statschefer i Europeiska rådet om att fördjupa EUs gemensamma säkerhets- och försvarspolitik. Ska vi stå upp för den inre rörligheten, vilket vi ska, ja, då måste vi också stärka vår inre säkerhet.
gemensamma insatser mot terrorismen, organiserade brottsligheten liksom den digitala säkerheten. Vi stärker också den civila och militära krishanteringen, det försvarsindustriella samarbetet och arbetet med så kallade hybridhot. EU har också antagit en global strategi för att försvara den europeiska säkerhetsordningen, fattat ett samstämmigt beslut om att förlänga de ekonomiska sanktionerna mot individer, så kallade enheter, som så länge det här landet inte respekterar Minsköverenskommelsen. Det här är viktigt, därför att nu krävs en europeisk enighet i just denna situation. Sen en vecka tillbaka så är Sverige medlem i FN:s säkerhetsråd, är just nu ordförande och leder säkerhetsrådets arbete. Sveriges diplomatkår har under Margot Wallströms ledning flyttat fram positionerna inom den inkluderande diplomatin. Den ger representation till vanligtvis underrepresenterade grupper, skapar lösningar som är mer långsiktiga, stryktåliga och brett accepterade. Och den här inriktningen tar vi med oss in i säkerhetsrådet. Man kan med rätta vara kritisk till de låsningar inom FN som förhindrar eller fördröjer kraftfullt agerande i internationella konflikter. Om detta är vi nog alla överens. Men jag har å andra sidan alltid varit skeptisk till de som står utanför och gnäller och inte kavlar upp ärmarna, kliver in och hugger i. Så vi arbetar nu för ett säkerhetsråd som ska bli bättre på att förebygga och hindra återfall i väpnade konflikter med ett arbetssätt som är mer handlingskraftigt, transparent och legitimt. Vi kommer inte heller att släppa arbetet med att få slut på missbruket av veto. Vi är inte naiva, men vi gnäller inte i huggeri. Allra sist, kära vänner, låt mig få sagt det här. Försvars- och säkerhetspolitik är inte en fråga som alla andra, vilken som helst. Det är ingen dussinfråga. Den är sällsynt illa gjord för snabba och enkla utspel. Den kräver beslutsamhet. Men den kräver också eftertänksamhet och lugn och stabilitet. Det finns nu i Sverige en bred politisk vilja att rusta upp vårt totalförsvar. Och i en orolig tid så förväntar sig det svenska folket att dess ledare är vuxen den här uppgiften. Så låt oss strida om skolan, om sysselsättningen, om skatter. Men låt oss så mycket som möjligt söka samsyn och samarbete om Sveriges säkerhet. Det förtjänar Sverige. Det förtjänar de här kvinnorna och männen som med stolthet bär svenska flaggan på sin axel. Och det förtjänar alla som vikt sina liv åt att tillsammans skapa en gemensam säkerhet i en ny tid. Tack för att ni har lyssnat. Tack så mycket, Stefan Löfven. Just arbetet och arbetet med säkerhetsstrategi har ju varit gediget, omfattande. Vad jag förstår, det är också ett dokument som varit väldigt efterlängtat och begärt. Det finns många då som undrar ändå, har velat ha en definition på svenska intressen, vad som är just svenska intressen, eftersom vi har ett arbete som pågått också parallellt i EU när det gäller att ta fram den globala säkerhetspolitiska och försvarspolitiska strategin. Kan du se på något fundamental skillnad mellan svenska intressen och intressena så som de speglas i EU? Jag tror de liknar till mycket varandra, men man måste ha båda perspektiven. Vår nations intresse, jag pratade om vår integritet, vår suveränitet, den territoriella integriteten inte minst. Det är klart att det är ett nationellt intresse.
liknande intressen finns ju i andra länder och därmed också samlat EU. Så på sätt och vis så går de in i varandra, men man måste ha både och. Och då ser ju vi också EU-samarbetet som ett mycket bra komplement naturligtvis till vårt nationella säkerhetsarbete. Mm. Du nämnde ju här också, det har ju pågått ett väldigt tungt arbete. Jag vet att många departement har varit engagerade och involverade och att Hans Dahlgren har fått mer arbete kanske än vad han har väntat sig med de här förberedelserna. Hur kommer nu kontakten med oppositionen att tas? För du påpekar ju här att det är väldigt viktigt att man kan sluta upp kring det här dokumentet och vi kan träta om andra frågor, men kanske inte om de här. Nej, vi har tagit kontakter. Vi har frågat också borgerliga partierna om intresse att vara med i det här arbetet och ta fram strategin. Hittills har man valt att inte vara med. De har dock, representanter för oppositionen har dock läst den här också innan vi nu offentliggjorde den. Och dörren är öppen. För jag menar allvar att det här är sånt som vi måste göra tillsammans. Det är inte bara riksdagspartierna, utan jag menar att det här är ju naturligtvis försvarsmakt. Det är civilförsvar, ingående delar i civilförsvaret. Det är organisationer, det är företag som också måste vara medvetna om desinformation och allt som vi ställs inför. Så att det här är ett brett arbete. Och här har Sverige en fördel, enligt min uppfattning. Därför att vi har en vana av det här inkluderande arbetet. Och det ska vi faktiskt ta fasta på. Så att dörren är öppen. Vi vill ha dialogen, samarbetet. Nu kommer det här att gå ut i respektive departement. Därför att vår förvaltningstradition bjuder att vi tar de politiska besluten, regering, riksdag, myndigheter och andra verkställer dessa beslut. Så nu ska det ut i departementen. Och sen kommer vi i det säkerhetspolitiska rådet att följa upp det här. Vad händer nu med de här olika, de åtta hoten? Hur förebygger vi dem? Hur förhindrar vi dem? Så att det ska pågå ett kontinuerligt arbete. Och då förutsätter jag naturligtvis att både regeringskansliet men också myndigheter och andra som är involverade har kontakt med civilsamhället och andra aktörer. Vi ska göra det här så brett som det någonsin går. Det där är ju intressant, för det här är ett väldigt, väldigt brett dokument. Ni definierar då åtta utmaningar eller åtta hot. Och läser man de här hoten så inser man att det var ju länge sedan som säkerhetspolitik var en angelägenhet bara för försvarsmakten, Säpo och polisen. Här handlar det om att involvera väldigt många civila aktörer, privata näringslivet, men också enskilda individer och privatpersoner. Mm. Hur ska vi kunna mobilisera den typen av kraft? Det här kommer ju beröra alla och en var. Det är ju ett enormt informations- och medvetandegörande arbete. Det är därför det är så viktigt att ha den här typen av strategi. Alltså de här strategierna, det finns lite olika skolor för hur de ska utvecklas. En del gör långa, långa, långa listor. Det kan vara hundratals sidor och hundratals punkter i detalj. Vi har valt den här just därför att den passar svensk förvaltningstradition, som sagt. Men i och med att man har den här som ett ramverk, om alla arbetar utefter den utifrån sina förutsättningar och alla vinnlägger sig om att skapa så breda kontaktnät som möjligt när man gör sitt arbete, så tror jag att vi med vår svenska tradition kommer att ha alla möjligheter att utveckla en säkerhetsstrategi som verkligen är bred. Och den kommer att vara som mest hållbar också med den bredden. Det är det som krävs för att vi ska verkligen uppmärksamma, vara varse och utveckla och förebygga de här hoten. Och den här säkerhetsstrategin bygger ju som sagt då på bredden, och det bygger ju på att man engagerar civila samhället och andra. Samtidigt finns det många som pekar att vi har inga medel, man har inte anslagit några extra medel för det här civila försvaret. Vad säger du till dem? Vi kommer behöva mer pengar. Ja, det civila försvaret, alltså den förstärkningen har ju påbörjats redan. Vi har ju dessvärre kunnat konstatera att alla trodde efter det kalla kriget att nu är faran över för alltid. Och dessvärre så blev det så också då att civilförsvaret, som inte är någon organisation men som innehåller en mängd olika, exempelvis myndigheter, har tagit ner den delen. Men det arbetet återupptaget, exempelvis samarbetet mellan Försvarsmakten och Myndigheten för samhällsskydd och beredskap. Hon ska också återkomma till se vilka insatser behövs från myndigheterna, vilka resurser behövs, och då kommer man hela tiden att utveckla då vad som kan komma att behövas också ekonomiska medel. Det är ju inte så smart, menar jag, att först ange så här mycket och ekonomiska medel behövs det, och så sen fundera på vad ska vi fylla det med, utan vi börjar i den andra änden. Det här behöver göras och sen funderar vi på vad det kan komma att kosta. Mm. Du var väldigt explicit när du pratade här om de hoten som vi ser och de aggressioner som vi ser i vårt närområde nu emanerar från Ryssland. Och tittar man på det motsvarande dokumentet för säkerhetspolitik och strategier som ryssarna har tagit fram, så pekar de väldigt mycket ut ett hot när det gäller Europa.
och det finns en osäkerhet. Och du nämner då också att vad det handlar om här, det är ju att vi måste ju se till att odla kontakter mellan ryska och svenska folket. Och det finns många som verkar glömma bort det där, att det där kanske är den mest framkomliga vägen. Vad är det du tänker dig i det avseendet? Det kan vara olika. Det är alltifrån mellanfolkliga kontakter som är ju själva basen. Att det finns en vänskap och ett förtroende mellan svenska och ryska folken. Men det är naturligtvis också politiska kontakter av allehanda slag, därför att vi måste ha den här dialogen igång. Vi får ju aldrig tveka på att vara tydlig på var vi står, exempelvis annekteringen av Krim, aggressionen i Ukraina. Där ska vi vara tydliga och ge uttryck för vad vi tycker. Men samtidigt som ledare så kan jag inte se någon viktigare uppgift än att fundera på hur kan man minska spänningen? Hur kan vi få en avspänning? Och det kräver dialog. Det kräver kontakter och det kräver att man bygger förtroende. Så det där får vi ta i den takt och den ordning som vi finner bäst. Men det är naturligtvis sånt som upptar min tankeverksamhet rätt så mycket. För det är det vi ska leverera till folket, avspänning och trygghet. Men kan du tänka dig sådana åtgärder som ett ökat studentutbyte till exempel, som man underlättar för den typen av studier respektive länder? Ändrade visumsregler så att man underlättar för människor, privatpersoner att åka och besöka varandras länder? Alltså det som går att göra för att inom rimlighetens gräns för att se till att öka kontakten, det tycker jag absolut, det ska vi göra. Och sen får man fundera på vad som mer behöver göras på politisk nivå, och det kan vara mellan parlamenten och så vidare. Det får man alltid fundera på och ta dem i den takt som vi kan ta dem. Men hela tiden ha det framför ögonen. Hur minskar vi spänningen? Hur ökar vi tryggheten i vårt närområde? Det förutsätter en bra dialog också med vår granne i öster. Mm. Jag har inte sett någon som ställer frågor. Du har tagit alla här med storm, verkar det som, eller slagit dem med häpnad. Så säger jag, sista frågan till dig då. Hur ofta, jag förstår att det här, du nämner det här som ett ramverk, och det här är ju då ett levande dokument. Hur ofta kommer ni återkomma till det här? Kommer det uppdateras med jämna mellanrum, eller hur ser du att arbetet fortsatt kommer gå till? Ja, exakt hur ofta själva dokumentet ska uppdateras, det måste ligga ett tag nu. Det är därför det också är gjort i den här formen, inte så detaljerad. Mm. Så det kan ligga ett tag. Men uppföljningen kommer att ske regelbundet i det säkerhetspolitiska rådet, som jag ju leder själv. Där kommer jag ställa frågorna och ha det som en stående dagordning. Hur går arbetet med genomförandet av den säkerhetspolitiska strategin? Så, tack så mycket. Trots inledande strapats att ta sig hit så är vi glada att du kom. Tack så mycket, tack. Stefan Löfven. Tack. Då, mina vänner, ska vi gå vidare i programmet och vi ska fortsätta borra vidare lite i EU-nivån, och vi ska ju prata om EU som säkerhetspolitisk aktör. Vi vet ju att EU också arbetar fram en säkerhetspolitisk och försvarspolitisk strategi, och man träffade en överenskommelse sen som i december. Man kommer att implementera detta under året. Det finns lite olika skiftande förväntningar på vad som ska finnas i ett sånt här dokument och hur nära samarbetet ska vara och hur djupt man ska gå. Och det gäller ju inte minst då efter de förändringar som vi ser i omvärlden, där den nya presidenten i USA har lett till en del frågetecken och tveksamhet huruvida USA kommer att stötta upp NATO eller om detta blir med försvaret och säkerhetspolitiken blir en angelägenhet i stor utsträckning för EU enbart. Och för att diskutera detta så kommer vi ha en eminent panel med Peter Stenlund, Björn Fägersten och Jonas Hagren. Och jag ska be att Peter Stenlund, som är statssekreterare vid utrikesministeriet i Finland, ta plats och ge oss en inledning. Varsågod Peter Stenlund, ordet är ditt. Först vill jag tacka för inbjudan hit. Det är andra gången jag är med här i Sälen. Första gången var för snart 15 år sedan, när jag jobbar på ambassaden i Stockholm. Det känns faktiskt angeläget för oss i Finland att få ge ett perspektiv på uttryckligen EU:s roll i säkerhetspolitiken. Det är ju ingen nyhet att vi i Finland och Sverige har en stark gemensam vilja att förstärka vårt samarbete inom säkerhetspolitiken
och i det konkreta försvarssamarbetet. Vi har med tillfredsställelse noterat formuleringen om ett försvarssamarbete som kan fördjupas bortom fredstida förhållanden. Den motsvarande finska formuleringen lyder i den redogörelse som regeringen gav till riksdagen. Jag citerar: det utrikes- och säkerhetspolitiska samarbetet med Sverige är omfattande och främjas utifrån gemensamma intressen utan några begränsningar. Vårt samarbete bygger på en gemensam syn på det aktuella säkerhetspolitiska läget vid Östersjön, i Europa och även vidare. Rysslands illegala annektering av Krim och fortsatta verksamhet i Ukraina har inneburit ett avgörande skifte för Europas del. Respekten för det OSSE-baserade europeiska säkerhetssystemet har brutits. Läget i Europa och kring Östersjön har försämrats, vilket har en direkt påverkan för våra länder. Hur möter vi Finland den förändrade verkligheten? Svaret är att samarbeta allt tätare med våra närmaste partners. I regeringens säkerhetspolitiska redogörelse från juni konstateras att det är en central prioritet för Finlands utrikes- och säkerhetspolitik att stärka EU:s roll som säkerhetsgemenskap, fördjupa samarbete med Sverige men också de övriga nordiska länderna, intensifiera samarbetet med USA, sköta de betydelsefulla relationerna med Ryssland och utveckla partnerskapsrelationer med NATO. Finland har långsiktigt strävat att bygga upp EU:s gemensamma säkerhets- och utrikespolitik med en början i Finlands inträde i unionen. Vårt medlemskap var ett utpräglat säkerhetspolitiskt val. Denna dimension har med åren inte försvagats, snarare tvärtom. I dagens läge ökar behovet av samarbete. Som medlemmar i EU är vi inte utomstående eller isolerade om säkerheten hotas i vårt närområde eller annorstädes. Detta har varit tydligt i Finlands inställning till artikel 42.7 om stöd och bistånd i Lissabonfördraget. Vi anser att artikeln har en stark säkerhetspolitisk betydelse både principiellt och i praktiken. Den ger oss rättigheter och skyldigheter både i närområdet och i vidare sammanhang. Bland annat mot denna bakgrund utvecklar vi vår egen lagstiftning så att vi effektivare kan ta emot och ge stöd och bistånd. Att åberopa artikel 42.7 efter terrorattackerna i Paris innebär en betydelsefull markering. Finlands inställning markeras i vårt, som vi uppfattade, starka svar. Vi fördubblade vårt stöd till utbildningsinsatsen i norra Irak. Vi överlät flygtimmar åt Frankrike och vi förstärkte vårt deltagande i Unifil-operationen i Libanon med ett helt kompani.
Vi vill fördjupa försvarssamarbetet inom EU. Detta är nödvändigt för att unionen och dess medlemsstater ska vara bättre beredda att möta framtidens hot och utmaningar. I EU:s nya globala strategi konstateras att unionen spelar en viktig roll i skyddet av medlemsländernas medborgare och territorier. Huvudansvaret ligger hos medlemsländerna, men med unionens stöd kan vi förstärka medlemsländernas förmågeutveckling, den europeiska försvarsindustrin och marknaden samt försörjningsberedskapen. Försvarsindustrin i Finland är relativt liten och består främst av små och medelstora företag. Att utveckla den inre marknaden och bli delaktig i europeiska upphandlingar inom försvarsindustrin är därför centrala frågor för oss. Vi välkomnar kommissionens aktiva roll i försvarsfrågor. Försörjningsberedskapen, inklusive det militära, är särskilt betydelsefull för Finland på grund av vårt geografiska läge. Inom EU är målet att försäkra sig om snabba och effektiva leveranser av försvarsmateriel även under krisförhållanden. Frågan om EU:s mervärde ställs ofta. Ett sätt att svara på frågan är att se på vad bristen av samarbete kostar oss. Kommissionen har räknat ut att medlemsländerna årligen går miste om, det här är en ganska bred marginal, 25-100 miljarder euro på grund av parallella anskaffningar, ineffektivitet och brist på stordriftsfördelar. Det handlar om matematik. Med ökat samarbete får vi mer ut av våra begränsade resurser. Om vi beaktar situationen ur ett transatlantiskt perspektiv är det enbart rätt och rimligt att Europa bär ett större ansvar för sin egen säkerhet. Det finns inga motsättningar här. Ett starkare EU är en starkare samarbetspartner för NATO. Att komplementera varandra är det centrala i EU:s och NATOs samarbete. Ett utmärkt exempel på detta är de gemensamma satsningarna för att bekämpa hybridhot. Vi ser inte heller någon motsättning i att vi vill utveckla EU:s försvarssamarbete samtidigt som vi utvecklar vårt partnerskap med NATO och värnar om vår rätt att ansöka om medlemskap. För oss är det viktigt att NATOs öppen dörrpolitik är i kraft. Det som är viktigt för oss är det säkerhets- och försvarspolitiska samarbete, och vi deltar i detta utgående från våra egna förutsättningar. Varken Storbritanniens EU-beslut eller valresultatet i Förenta staterna innebär ett behov av att omvärdera grunderna för EU:s försvarssamarbete. I ett världsläge präglat av osäkerheter och stora svårigheter att bereda sig för alternativa utvecklingsscenarier är EU viktigare än någonsin. Samtidigt är det politiska läget i många EU-länder synnerligen komplicerat. Det finns uppenbara risker för att resultat och framsteg som uppnåtts under tiotals år av samarbets- och integrationsbefrämjande ansträngningar så att säga fuskas bort. Jag vet inte om det här är ett finlandssvenskt uttryck, men synpunkten kanske når fram. Nu finns det alla skäl att konsolidera de krafter som slår vakt om en
funktionsduglig europeisk union. Inklusive i de frågor som i dessa tider berör folk synnerligen starkt, tryggheten och säkerheten. Risken att vi skulle bygga en för stark union då det gäller den helhetsbetonade säkerheten betraktar jag närmast som försumbar. Tack Peter Stenlund. Då ber jag hälsa våra övriga två panelister välkomna upp på scenen. Och det är Björn Fägersten som är programchef på Utrikespolitiska institutet. Samt Jonas Hagegren som är kontoramiral och chef för ledningsstabens inriktningsavdelning vid Försvarsmakten. Och vi ska återkomma till dig Peter. Jag ska bara släppa in de andra panelisterna först. Jag skulle vilja höra med dig Björn Fägersten. Du har ju fördjupat dig en hel del i just hur EU löser EUs konfliktlösningsmekanismer, men också i hur den gemensamma globala försvars- och säkerhetspolitiska förmågan utvecklas. Varsågod, vad tänker du? Vilka är dina reflektioner? Tack så mycket. Tre stycken korta poänger på detta tema. Det första är att EUs politikområde som heter EUs gemensamma försvars- och säkerhetspolitik är väldigt mycket, men det är ingen gemensam försvars- och säkerhetspolitik, vilket kan vara lite förvillande. Det är inte riktigt gemensam i bemärkelsen att Storbritannien är på väg ut och att det är väldigt svårt att nå enhet på det här området. Det råder väldigt olika hotbilder i Europa och det är ganska svårt ibland att identifiera liksom den minsta gemensamma nämnaren. Det är inte heller försvarspolitik i någon traditionell bemärkelse. Det är inget territorium som gemensamt ska försvaras. Utan vad det är att det är ett militärt samarbete till stöd för en bredare utrikespolitik och även olika förslag för att höja den gemensamma kapaciteten. Men det är något annat än en gemensamt försvar, så att vi kommer inte att se någon EU-armé eller något territorial försvar inom det här området. Den trenden man kan se är att det däremot rör sig mot mer och mer av ett sorts avancerat gränsskydd. Tittar man på de insatser och missioner som EU har haft de senaste åren så ligger de i stort sett som ett pärlband runt Europa eller runt våra grannars gränser så att säga, för att hantera olika, antingen skapa stabilitet eller hantera olika former av flöden som har bäring på Europa. Det kan handla om terrorism, migration, pirater och så vidare. Så att det är en sorts, har utvecklats från att från början skulle vara ett globalt krishanteringsinstrument, så är det idag ett ganska regionalt flödeshanteringsinstrument. Det är det första. Det andra är att EUs egentliga säkerhetspolitiska effekt är ju dess integration. Och det är nu idag väldigt ifrågasatt. Man har klarat av två ganska stora geopolitiska transformationer med den här metoden att integrera länder. Tysklands återintegration i Europa efter andra världskriget och forna kommuniststaters återintegration eller inlåts i den europeiska gemenskapen efter Sovjetunionens fall. Men idag är den här metoden liksom kritiserad både i regionen men också internt. Och vi har till öster Ryssland som aktivt motarbetar det här sättet att hantera internationell politik. Och vi har en inkommande amerikansk president som inte verkar ha mycket till övers för den här metoden att bedriva politik och det EU står för. Så det är en stor utmaning som EU står inför. Slutligen skulle jag bara säga att det här området, som jag fått en väldigt bra beskrivning också, det som vi kallar den gemensamma försvars- och säkerhetspolitiken, det rör sig väldigt snabbt nu och frågan är om Sverige står still eller kommer följa med. Vi har redan hört att det finns flera förslag liggande, några av dem som kommer från den här globala strategin. Men det är de stora länderna som driver nu. Det är Tyskland, det är Frankrike, det är Spanien, det är Italien. Och sen är det några länder som är mycket mer försiktiga och emellanåt håller emot. Och där skulle jag placera Sverige idag. Kanske inte Finland, så där har vi en skillnad. Och det tycker jag väcker frågan. Hur ska EUs säkerhetspolitiska utveckling egentligen främja svensk säkerhet och svenska nationella intressen? Och det är någonting jag hoppas få svar på i den här nationella säkerhetsstrategin som jag tyvärr inte hunnit läsa än. Men det skulle vara ett bra ställe att klart och tydligt uttrycka vad man faktiskt vill åstadkomma med det här. För där finns det möjlighet att vara lite tydligare, tror jag. För fråga, vilken roll för olika medlemsstaters agerande i de här frågorna har valet av Donald Trump och den osäkerhet som skapas kring NATOs färdigheter och intressen samt Brexit betytt? Det finns ju många som ändå då ser att vi måste ta ett större ansvar själva för de här frågorna i EU och Europa. Kommer detta driva fram då ett mycket djupare försvars- och säkerhetspolitiskt samarbete trots att då kanske vissa länder som Sverige stretar emot?
På vissa områden kommer man att se fördjupning och man kan se att säkerhet är ett område som har prioriterats, i alla fall retoriskt, men också i ett antal förslag efter Brexit-omröstningen. Men det kanske också säger någonting om hur svårt det är att komma överens på andra områden som migration, ekonomi etc. Men visst, det läggs in en högre växel på det här området. Brexit, det är så att se. Jag tror nog att när det gäller mer alltså vad som händer på marken, så tror jag att Storbritannien kommer fortsätta vara en partner. Och det har redan sagts att det här är ett område där det kommer råda en sorts borgfred under förhandlingarna. Vi får se hur det går med det. Men det är i alla fall ambitionen. Men på ett övergripande plan så är det klart att det har säkerhetspolitiska effekter. Framförallt för ett litet land som Sverige i en ganska turbulent region. Att de stora länderna i Europa får färre forum för att sammanlänka sina idéer. Att de dras isär mer. Det är såklart negativt. Vad det gäller Trump så är det som du säger. Det är framförallt en stor osäkerhetsfaktor. Lika stor för oss som har ett bilateral relation till USA som de som ingår i NATO. Men där finns det helt klart en osäkerhet. Och de här frågorna påverkar ju dessutom varandra. Jag skulle tro att till exempel Storbritannien kommer få en svårare förhandlingssituation i och med Donald Trump i Vita huset. Titta till exempel på ett land som Tyskland. Deras två dominerande pelare i säkerhetspolitiken är ett fungerande Europasamarbete och den transatlantiska länken. Om den transatlantiska länken börjar gunga, då kommer de hålla hårt i Europasamarbetet och kompromissa mindre med Storbritannien. Så att frågorna hänger ihop på det sättet. Mm. Jonas Hagren, du har ju då en infallsvinkel, du har med det militära perspektivet med din bakgrundskontramoral. Du har arbetat med EU-mission bland annat i Somalia. Hur har det fungerat och vad kunde göras bättre? Ja, jag kan väl också ta utgångspunkt i den globala strategin, eller EUs globala strategi. Jag tror en av de viktigaste bitarna för EU och EUs trovärdighet är att implementeringsplanen som ska arbetas med under 2017 verkligen blir operationaliserad och det blir effekt av de verktyg som EU de facto har. Man har det, men man kanske kan koordinera det bättre. I mitt arbete som styrkechef för EU-NAVFOR Somalia under 2015 så kunde jag ju se möjligheterna som fanns att effektivt och vara effektivare att kunna jobba tillsammans med systermissionerna. Det finns en träningsmission i EUTM Somalia. Det finns en civil mission, EUCAP Nestor, som jobbar med maritimt kapacitetsuppbyggnad i Somalia. Men det jag saknade som styrkechef, och jag hade velat ha kanske bättre verktyg, det var den planering och den koordineringsfunktion som skulle kunna finnas kanske i Bryssel, där man kan då säga förstärka den civilmilitära delen här. Och att även ute på fältet jobba utifrån det, där man hade kunnat samordna sina så att säga, aktiviteter på ett bättre sätt. EU-NAVFOR Somalia skrivs det inte så mycket om på grund av att den har löst sina uppgifter och är en mycket framgångsrik operation. Och den har ju flera uppgifter. Skydda sjöfarten som är viktig för vår handel. Livsmedelstransporter inåt Somalia, men också att stödja de andra missionerna. Och det tror jag där möjligheterna finns och där EU verkligen kan kliva fram. Och det finns ju även i säkerhetsstrategin här, att den ska bli snabbare och effektivare. Och då är det trovärdighetsfrågan att verkligen leverera det. Kommer vi, eller har vi egentligen den samsynen kring vad som behöver göras i de olika medlemsländerna för att kunna nå, att kunna effektivisera strategin och göra så att den verkligen biter, så att det inte bara blir liksom ett allmänt dokument? Vad säger du, Björn? Alltså, strategin är ju en del i att skapa samsyn. Det är en stor del av syftet med att ha en sån här strategi. Så men du ska fylla den också med ett innehåll? Absolut, men jag menar, processen är också en stor del av målet i den här bemärkelsen. Och i EUs fall så har det varit en lång och ganska öppen process under ett antal år som har lett fram till det här. Så får vi se, såklart. Jag kan tycka att EUs strategi är ganska lång och emellanåt lite pratig. Men så blir det när man är många länder som ska komma överens. Men det finns relevanta koncept att jobba med där som kan fyllas med innehåll. Och jag tror nog att den kan spela sin funktion. Men som sagt, processen är en stor del av målet i en sån här övning. Men du var ju lite kritisk i ditt inlägg när du hävdade ju då att man har egentligen inte någon säkerhetspolitisk eller någon försvarspolitisk strategi, utan det här är någon typ av en gränskontrollsfunktion som man har för att få koll på de olika flöden av migranter, utav trafficking, piratverksamhet och annat. Vilka områden är det som du ser att EU verkligen måste fördjupa sitt samarbete, konkretisera det, och vilka områden ser du att man kanske bör avstå från att försöka? Jag säger inte att det är något fel, jag bara konstaterar att det under åren har fallit sig så att de flesta missioner ligger där de ligger. Och det säger väl någonting om den politiska viljan och verkligheten i många europeiska länder, vad man vill investera i. När det gäller kapacitet, så någonting som verkligen förpliktigar, det är ju den här globala strategin som talar om att EU ska ha så kallad strategisk autonomi
Och det är ju liksom EU-språk för att kunna göra saker utan USA. Och det är ju ganska svårt idag. Det talar ju, jag menar, alla försök hittills om att det är väldigt komplicerat. Samtidigt, jag tror inte man ska se det egentligen som några stora ambitioner utan som en ganska realpolitisk iakttagelse, att man kommer inte kunna göra allt som behövs i vårt närområde tillsammans med USA i framtiden av den enkla anledningen. Och dessutom om det är så att USA kommer att behöva återinvestera i Europa för att hjälpa till med territorialförsvar och jag menar, gentemot Ryssland, då kommer ju de vara ännu mindre pigga på att ställa upp på motsvarande Libyen eller Mali interventioner. Så där finns det ju ett klart behov av för europeiska länder. Sen huruvida det blir EU eller NATO ändå eller någon sorts coalition of the willing som används, det är en plattformsfråga. Men att det behövs kapacitet i Europa för att göra saker själva, det tror jag man är väldigt medveten om. Mm. Jonas Hagen, vi hörde ju tidigare här säga till exempel att förmodligen kommer man ändå försöka rädda kvar Storbritannien oavsett vad som händer, att man inte ruckar på de här delarna. Men om det skulle bli så att Storbritannien också tar ut ett avstånd och mäler sig iväg från det här försvarssamarbetet och det här säkerhetspolitiska arbetet vi har i Europa, vad skulle detta få för konsekvenser? Ja, nu hoppas jag inte att det blir åt det hållet. Jag tror att det kommer gå åt andra hållet, att Storbritannien kommer ta ett ansvar för Europas försvar. Vilket de gör givetvis inom ramen för NATO. Britterna har ju redan nu ställt upp inom ramen för EOP med en bataljon i Estland. Man har ökat sin marina närvaro i Östersjön. Man tar ett ansvar som lead nation i det som kallas för VJTF, JEF, inom ramen för NATO. Så det tycker jag är en tydlig signal att man vill så att säga öka det engagemanget. Sen har ju britterna också en mer expeditionär förmåga som kan vara intressant i framtiden för att kunna även gå till gang för EU. Men det blir ju en senare fråga hur stor aptiten är då från brittisk sida att samverka med EU. Men till syvende och sist så i kriser och i krishantering men även i en högre väpnad konflikt så kommer olika aktörer att behöva jobba koordinerat eller bredvid varandra. Och det har vi ju sett bara även om jag återgår till min erfarenhet så jobbade vi ju gemensamt dels med en EU-operation, vi jobbade tillsammans med en NATO-operation, vi jobbade med en amerikansk koalition i Indiska oceanen där vi koordinerade våra aktiviteter. Vi hade olika mandat, vi hade olika uppgifter, men en gång i veckan kunde vi diskutera det här på force commander-nivå och så att säga koordinera våra aktiviteter och också dekonflikta eller så att säga se till att vi inte var inne i varandras områden på det här viset. Och det här tror jag är någonting som inte kommer försvinna, utan det kommer att öka framtiden. Och det innebär ju då att man har då kommunikationskanaler, man har interoperabilitet med mera och man känner till varandra. Och det tror jag är oavsett vilken säkerhetspolitiskt val Storbritannien väljer, kommer britterna ha minst lika stora behov att samverka med de här aktörerna, oavsett vad vi nu säger i retoriken. Sen att det är mycket affekt runt de här frågorna och det är väl någonting man ska ta med sig, att man ska nog inte ta fram strategier eller planer i affekt utan låta det gå lite tid och sen så ta fram dem med lite mer att så att säga, tid och lite mer eftertanke för att det ska bli så effektivt som möjligt. Peter Stenlund, vad skulle du vilja kommentera? Ja, jag tänkte bara ge en bedömning av hur diskussionerna har utvecklats med Storbritannien så här långt och min iakttagelse är att språkbruket har varit måttfullt när det har gällt uttryckligen det här samarbetet och att de stora komplikationerna sannolikt väntas inom den inre marknaden och handelspolitiken medan både EU och Storbritannien har ett intresse av att fortsätta samarbeta på det här området. Det här bekräftas också av attityder man kan iaktta i Paris och i Berlin och så vidare. Men det finns inte en risk då, jag kan tänka mig här nu när man har Brexit-diskussionerna och man då sätter hårt mot hårt när det gäller de fyra friheterna, att de är oomkullrunkliga, de hänger ihop. Att man från britternas sida säger att okej, kör ni det hårda spåret och sätter vi emot, att man bör spela ut det säkerhetspolitiska kortet. Storbritannien har säkert sina alldeles egna intressen av att fortsätta samarbeta inom säkerhetspolitiken. Och, Storbritannien försvinner ju inte som en europeisk makt. Och samtidigt naturligtvis måste vi ju vara medvetna om att samarbete mellan NATO och EU markeras och
och det är viktigt att det löper väl. Mm. Du påpekade ju tidigare här när du pratade, Petrus, påpekade du här vilken viktig roll som unionen har, och du påpekade också hur viktigt unionens roll har varit också för Finland. Finland och Sverige har ett mycket, mycket nära samarbete, vi har ett nära försvarssamarbete, vi har gemensamma värderingar, gemensam grund och mycket nära kontakter. Samtidigt så har ju Sverige och Finland valt ett lite annorlunda spår när det gäller just den här samverkan. Ser du detta som något problem, eller ser du detta som en naturlig konsekvens av något olika vägval? Nu tycker jag ju att det finns skäl att betona det framsteg som gjordes på Europeiska rådet i december. Och den agenda som statsministern nämnde här alldeles i den här tidigare programpunkten, så det är ju en gemensam plattform nu för den närmaste tiden. Och inom det utrymmet finns det ju mycket att göra för att effektivera olika saker. För att det finns ju så att säga mycket alldeles onödig byråkrati till exempel inom den här sektorn inom EU. Och genom att minska byråkratin så kan man faktiskt få till stånd betydligt mer med existerande resurser. Björn, jag skulle vilja återvända till dig, för du nämnde just det här att den riktigt stora framgången säkerhetspolitiskt har egentligen varit Europas förmåga att utvidga, integrera fler länder, skapa en gemensam marknad, skapa handelsområden och kontakter också med andra länder runt omkring. Och då, du nämnde det här som att vi hade förhoppningar om att skapa en ring av vänner, men EU har nu blivit omgiven av en ring av konflikter. Hur kan vi hantera det? Ja, det är en svår fråga för nästan riktat till ministrarna här på första raden, men alltså strategin, den här globala strategin handlar ju till viss del om det, och där tycker jag man kan se en viss realism i att man ser att den här transformativa förmågan som man alltid har tänkt att EU har man tonat ner lite, och man pratar mycket om att bygga resiliens framförallt både hemma och i närområdet, och någonstans får man nog se det som en kalibrering av förväntningar. Resiliens kanske är någonstans mitt emellan någon sorts liberal regime change och demokratisering å ena hållet och någon väldigt hårdnackad stabiliseringspolitik åt andra hållet. Det ligger någonstans mitt emellan. Det i sig är väl ett tecken på att man har anpassat förväntningarna på vad man faktiskt kan göra i närområdet. Men sen så tror jag att man inte, som har sagts tidigare, att man inte ska ge upp. Och även om jag menar det som är som mest kritiserat i Europasamarbetet idag, egentligen den fria rörligheten, det är fortfarande någonting som man i andra delar av världen försöker upprätta i olika regioner. I vissa regioner för att man har så liten förmåga att faktiskt kontrollera hur man rör sig mellan gränser. Men i vissa områden, i delar av Afrika till exempel, så försöker man faktiskt skapa precis sådana zoner som vi kritiserar just nu. Så att vi ska inte blunda för att andra delar i världen faktiskt fortfarande ser stora vinster med regionalt och intraregionalt samarbete. Men det är ju lite grann som också Cecilia Malmström, kommissionären här, men även Ann Linde påpekar lite grann on hold, att situationen kan vara svår. Det kan vara svårt att bygga den här typen av relationer just nu när man inte vet vem man ska bygga relationer med, eftersom politiska situationen kan vara så osäker i Libyen till exempel och andra länder. Vilka andra medel har EU att ta till? Ja, man har ju de här säkerhetspolitiska verktygen, men som är mer en del av diplomatin. Vi har handeln, men jag tror att det är kanske att approchera problemet åt fel håll, att prata om vilka verktyg man ska ta till. Till att börja med så tror jag man ska se till att vara ett exempel och leva upp till de förväntningar vi har på oss själva innan man tänker ut vilka verktyg man ska försöka påverka andra med. Vi har varit inne på till exempel Polen, på Ungern och så vidare. Vill vi att EU ska vara ett exempel som andra ska ta efter, så som man har pratat under många år, kanske inte de senaste åren, då är det nog lite mer internt man ska titta åren framöver, hur vi efterlever de här besluten, hur vi ser till att demokratier som går med i vår klubb fortsätter att vara demokratier och fungera som demokratier, som ett exempel. Och då, Peter, jag skulle vilja lyssna med dig, för du nämnde ju här att de hoten som vi ser, de ökade aggressioner, den osäkerhet i vår omvärld, har ju bidragit då att man naturligtvis vill sluta närmare samarbete, närmare med partner. Men det finns en annan aspekt också i en värld, en situation där vi har en tillträdande president som har som sitt viktigaste kommunikationsredskap Twitter på 140 tecken. Där vi har en situation där vi talar i allt starkare utropstecken när det gäller Östersjöområdet och annat. Vilka medel och vad kan vi göra för att skapa den här avspänningen som statsminister Stefan Löfven var inne på och faktiskt betonade väldigt hårt, inte minst nu, så att vi inte hamnar i situationer som ingen egentligen har tänkt vilja hamna i, utan att vi kanske kan ta steget tillbaka och lugna ner oss lite.
Vad ser du för sådana mekanismer? Det här är ju en väldigt omfattande fråga. Det var därför du fick den att avsluta med. Det är väldigt omfattande fråga, och för det första så är jag helt enig med statsministern om att det behövs dialog och samtal i tillägg till förmåga och utvecklande av försvarssamarbete med nära samarbetspartner. Och i fallet Finland så vi har ju upprätthållit en dialog med Ryssland under hela den här tiden som har pågått sedan annekteringen av Krim. Men med upprätthållande av nära dialog med i synnerhet då det EU-länder som har ställt sig i spetsen för Minskprocessen. Och samtidigt, och det är lite intressant att jag hamnar i en position här att säga några försvarande ord om sanktionspolitiken. Det uppfattar jag som har varit helt nödvändigt. Och på den punkten så har vi också talat klarspråk med Ryssland om att det som hände i Krim och nu fortsatt i Ukraina, det kan inte passera utan att det finns en stark reaktion från EUs sida, från västs sida, för åtminstone så kan man väl kanske tänka sig att det har en preventiv betydelse att det uppstår en så här pass stark reaktion som det har uppstått i den här situationen, trots att man kan säga då att sanktionspolitiken kunde ha varit betydligt kraftigare. Mm. Men jag tror, min bedömning är att Ryssland i själva verket har varit överraskad över att EUs enighet har hållit så här pass bra i den här situationen. Och att det har kanske till och med har varit en obehaglig överraskning i den här situationen. Men som sagt, nu är vi i en fas när jag tror att det gäller att bereda sig för olika alternativ. Det är så mycket osäkerhet i bilden, precis som här tidigare har understrukits. Så att det är bäst att satsa på lite olika alternativ, olika samarbetsformer. EU är väldigt viktigt, partnerskapet med NATO. Både Sverige och Finland nämner samarbete med USA. Det här vi ska göra allt det här för att försäkra oss om olika möjligheter. Och då samtidigt nu söka metoder också att befrämja förtroende på nytt. För att åtminstone måste vi försöka vårt bästa på det området. Tack så mycket, Peter Stenlund. Och avslutningsvis skulle jag bara avrunda med dig, Jonas Hagen, och med Björn Fägersten. När det gäller implementering av den här strategin, ett arbete ska pågå, vad skulle du tycka man borde prioritera från ditt perspektiv, Jonas? Ja, man var väl inne på det i min inledning här. Det och du får möjlighet att repetera det. Det är snabbare och effektivare krishanteringsmedel. Och att få verkligen ambitionsnivån också att stämma överens och bli realistisk. Så att det blir en implementering och att det blir effekt. Det tror jag är en trovärdighetsfråga, det tycker jag är viktigast. Var just det där du sa att leverera effekt, att det är det som det handlar om. Och avslutningsvis, Björn, då får du fylla i. Vad tycker du? Jag tycker att man ska engagera sig och det finns ett stort momentum nu. Men någonting från svensk horisont som man kan tänka på, det är ju att fundera kring hur de verktyg som EU har skulle kunna ändras eller omformuleras så att de passar till exempel de... Vi har pratat om artikel 427 och artikel 222, den så kallade solidaritetsdeklarationen. Hur kan man förändra de här verktygen som finns, de här battlegroupsen som aldrig åkt någonstans, så att de faktiskt skulle kunna vara användbara inom de här politikområdena? Det skulle ju ligga väl i linje med Sveriges säkerhetspolitiska doktrin, som jag förstår. Men det kräver ju att man är engagerad, som sagt, för nu händer det saker snabbt. Då skickar vi det med till regeringskansliet och till andra berörda och så säger jag tack så mycket, Peter Stenlund, tack så mycket, Björn Fägersten, tack så mycket, Jonas Hagegren. Och då ska vi gå vidare till vår sista reflektion före pausen. Och jag ska be er hälsa välkommen till Filip Botström som är förbundsordförande för SSU samt till hans förbundsordförande kollega i LUF, Joa Forsell. Varsågod Filip och Joa och ta plats här uppe på scenen. Nu vet jag att det har varit en lång dag och ni har suttit och lyssnat och reflekterat. Och vi har ju fått ta del av väldigt många olika saker här. Jag har lyssnat på EU-kommissionär Cecilia Malmström som pratat om utmaningarna som vi har nu geopolitiskt när det gäller EU. Vi har lyssnat på EU-handelsminister Ann Linde. Vi har tagit del av statsministern och av den säkerhetspolitiska strategin.
Och då ska jag börja med dig, Filip. Det här är ju rätt jobbiga tider, måste jag säga. Man är ung och ska leva, växa upp och väcka dem. Vad är det du tar till ut den här dagen? Och vad är du känner störst oro för? Och vad känner du ändå att här kan vi faktiskt hoppas? Ja, om jag börjar så här. I tider av ovanligt mycket oro så känner jag ändå någon form av positiv överraskning utifrån de anföranden vi har hört. Jag tycker att både Cecilia Malmström, Ann Lind och inte minst Stefan Löfven ändå väljer att lyfta hoppet. Och det tycker jag faktiskt är ganska så modigt i en tid då väldigt många andra ledare istället jagar, skriker och försöker leverera väldigt enkla och förhastade lösningar. Jag tycker att det är rätt, därför att någonting som genomsyrar den här dagen tycker jag är behovet av ett breddat säkerhetsperspektiv. Och det förstår ju alla, även de som nu försöker vinna kortsiktiga politiska poäng. Ska vi på allvar kunna bygga säkerhet, trygghet och gemenskap också över tid, ja, då krävs det ett breddat säkerhetsperspektiv rakt igenom. Oavsett om vi pratar om hur vi ska stärka den totala försvarsförmågan, oavsett om det handlar om hur vi ska se till att unyta hopp i min och Joars ungdomsgeneration när det kommer till att stärka tilltron till EU igen som projekt, eller om det handlar om hur man ska kunna lösa det som SSU tycker kanske är den mest angelägna krisen att lösa nu, nämligen Syrienkonflikten. Då krävs det ett breddat säkerhetsperspektiv, och då krävs det att vi också har modiga politiker som vågar tänka långsiktigt och inte lindas in i den här populism som annars just nu tycker jag sprider sig bland många politiska ledare i Europa. Men om vi tittar då på Syrien, där har vi ju ett problem, och det kommer vi diskutera vidare i den här konferensen lite senare. Där har vi ju ett problem att det är blockeringar i FNs säkerhetsråd. Vi har länder som Ryssland och Turkiet som helt rundar FN och gör upp på egen hand. Vad är det EU skulle kunna göra? Vad är det länder som Sverige skulle kunna bidra med det? Ja, jag var ute här strax innan vi drog igång och pratade med Expressen och pratade just om att SSU tycker att Sverige nu har en unik möjlighet som representant i säkerhetsrådet att lyfta just behovet att ha ett breddat säkerhetsperspektiv. Jag nämnde barn och unga. Jag tycker att är det någonting som, om jag säger att det varit bra här inne idag, så är det någonting jag tycker man skulle ha lyft mer, Ann gjorde det lite, så är det just ungas behov och roll i det breddade säkerhetsperspektivet i arbetet för att skapa framtidshopp. Tar vi Syrien exempelvis, så är det väldigt svårt att se hur vi ska kunna hitta en militär lösning på kort sikt. Men det är någonting som SSU oroas över är att väldigt mycket av de hjälpinsatser, de bistånd, de projekt som idag ändå tas i Syrien och i närområden stoppas därför att det finns onda krafter som inte vill att barn och unga exempelvis vi ska få tillgång till utbildning och därigenom också få möjlighet att kunna bygga upp och utveckla Syrien när kriget är slut. Vi ser att väldigt många attackerar hjälpkonvojer, och någonting som jag skulle vilja att Sverige tog initiativ till i säkerhetsrådet, det är att hitta enighet kring att militärt understödja åtminstone de hjälpinsatser som riktar sig till barn och unga. Det borde inte vara lika mycket kontrovers kring, för jag tänker att både Ryssland, USA och flera aktörer ändå skulle ha svårt att jobba emot det faktum att barn och unga förtjänar trygg och säker tillgång till utbildning. Oavsett vilken sida man står på så kommer det att vara avgörande för Syriens möjlighet att återuppbyggas igen. Så att, jag har stora förhoppningar på att Sverige ska kunna ta ett sådant initiativ i säkerhetsrådet. Då går jag till dig, Joar Forssell. Vad vi ser mycket nu, det är ju också inte bara de här konflikterna som är runt omkring oss. Vi ser också att väldigt mycket av de här liberala värdena utmanas, som jag vet att du företräder väldigt mycket med frihandel. Vi har en tilltagande protektionism i världen. Vi har en av världens viktigaste marknadsekonomier i USA med en tillträdande president som sedan ska införa tullmurar. Vad är dina reflektioner? Mina reflektioner är väl lite, jag vill börja ganska nära dig. Alltså det är positivt att vi kan ha stått på sätt idag på folk på den här sidan som har bidragit med hopp och bidragit med att vi ska ha breda lösningar och att vi ska vara långsiktiga, så att säga. Men jag tycker att jag ser att det har kanske varit lite på för lång sikt som det har kommit satsningar på Försvarsmakten. Och jag håller med dig om att det är klart att vi måste ha flera olika aktörer som bidrar och så vidare. Men jag tycker också att kanske Försvarsmakten tappas bort lite grann som aktör. Vi från mitt parti, jag kan vara ganska stolt över att även när det blåser, som du säger, kanske illiberala vindar i världen, så blåser det ju faktiskt i det här rummet och i den här debatten, i försvarsdebatten, ganska så liberala vindar. Man går ganska mycket i mitt partis fotspår. Men tyvärr så går de flesta inte riktigt långt. Löfven pratar om att man skulle ha mer samordning i totalförsvaret, men när vi har motionerat om att återinrätta totalförsvarets chefsnämnd, och när vi har jagat försvarsministern med interpellation i den frågan, så har vi inte fått några svar. Det har inte blivit något konkret. När vi har lagt fram förslag
förslag på att redan innan 2020 lägga 28 miljarder mer på försvaret och dessutom finansierat det i budgeten, så saknas den typen av finansieringen i alla andra partiers budgetar. Och det är klart att det är rätt att vi ska vara långsiktiga och det är rätt att vi ska ha fler aktörer, men man får inte glömma bort att vi faktiskt behöver satsningar här och nu, och att det kanske inte är så lång tid som vi har att vänta. Och dessutom så är det klart att vi behöver fler aktörer, men vi får inte heller glömma bort Försvarsmakten och det viktiga arbete som de gör. Det var kanske den reflektionen jag gjorde kring Stefan Löfvens anförande, att det var positivt att han tackade våra soldater. Det var positivt att man lyfte fram det viktiga arbetet med Persmerga, som ju också Liberala ungdomsförbundet har varit tidigt ute och ganska långt innan SSU ute med att säga att vi ska stärka insatserna i Syrien och stärka samarbetet med Persmerga och så vidare. Och när det gäller Försvarsmakten och försvarspolitik så kanske vi har en hel dag till imorgon, så oroa dig inte. Jag tålar dig bara lite grann. Filip, du vill in igen. Ja, nej, men jag kan väl säga att det behövs både insatser på kort och lång sikt, och då gäller det att man inte blundar för det faktum att det finns en bred politisk uppgörelse i Sveriges riksdag för de dryga 10 miljarder man nu de kommande åren ska satsa på att rusta upp och stärka försvaret. Och det gäller ju, precis som försvarsministern tycker jag tidigare var tydlig med, att de här pengarna och resurserna också nu får verka. För det gäller ju att man utöver att lägga en påse pengar också ge rimliga förutsättningar att implementera detta. Men jag är den första att skriva under på att vi behöver fortsätta att diskutera hur man också på sikt kan stärka, både när det kommer till att inkludera unga i arbetet för att stärka ett försvar på lång sikt, men också hur man kan tillföra mer resurser. Men det väsentliga är att det inte är du och jag som här på scenen ska stå och dividera om exakta siffror, utan det behöver ju ske stabilt och långsiktigt. Och det är väl det som jag tycker är det viktigt att slå fast här. Och den diskussionen kommer vi ha imorgon, och den diskussionen kommer man ha i försvarsberedningen. En sista fråga till er, bara det. När det gäller hela den här säkerhetsstrategin som nu lagts fram, så täcker den ju, som påpekas, väldigt många breda områden, och det innebär ju att egentligen alla blir involverade, och det gäller också ni i ungdomsförbunden. Hur kommer ni föra den här diskussionen vidare? Hur kommer ni mobilisera och medvetandegöra era medlemmar? Vilka diskussioner kommer ni föra? Om du börjar, Joar. Ja, men det där är faktiskt det är en väldigt viktig fråga, eftersom att det är när människor blir medvetna om de utmaningar som vi står inför, så ökar också viljan att lägga mer på hela försvaret, både totalförsvaret och försvarsmakten i sig. Så därför är det någonting vi jobbar jättemycket med. Vi har ofta talare som pratar om försvaret. Vi försöker informera på skolor. Vi har länge haft kampanjer för att öka medvetenheten om det här. Vi har haft kampanjer också för att stärka stödet för en insats för ökade insatser mot Daesh och så vidare. Så att det här är något som vi, som just Liberala ungdomsförbundet, har jobbat länge med. Men det här handlar ju inte bara om alltså försvarsfrågor och terrorhot och så, utan det handlar om cyberkrigföring, påverkansoperationer i hela den här gråzonen. Ja. Hur arbetar ni där, ungdomsförbundet? Ja, ungefär på samma sätt. Alltså det handlar ju om, för vår del, så är vår målgrupp är ju primärt andra unga, så att säga. Det är de som vi vänder oss till. Och där är det ju samma typ av metoder. Att vi mobiliserar ju unga liberaler som bryr sig om de här frågorna och utbildar dem i de frågorna. Det är det som är vårt syfte, så att säga. Filip, har du något tillägga väldigt, väldigt kort? Ja, men det är väl att vi jobbar tillsammans med regeringen. Inte minst Ann Linde har tagit ett initiativ också för att kunna stärka medvetenheten och kunskapen om just EUs utmaningar, men också behov i en allt mer osäker tid. Det arbetet fortsätter vi, men också med att tillföra nya idéer på hur det ska gå till. Och därför är jag väldigt glad, om jag får säga det kort, att Ann Linde och regeringen så modigt idag vågade också öppna upp för att ställa krav på andra EU-länder som idag faktiskt inte bara motarbetar utan undergräver möjligheten för min generation att känna tilltro till ökat samarbete inom Europeiska unionen. Jag skulle gärna vilja fortsätta en diskussion hur man kan utveckla indirekta eller direkta sanktioner, eller till och med diskutera om man inte ska undanta rösträttsmöjligheten för de länder som inte vill ställa upp på mänskliga rättigheter och demokratiska grundprinciper. Och den diskussionen får du fortsätta under pausen, för nu är det nämligen paus. Så jag säger tack så mycket, Filip Boström, tack så mycket, Joar Forssell. Vi ger dem en varm applåd. Och då återsamlas vi här klockan 17.00 exakt, och då ska vi diskutera rysk militär förmåga, utmaningar för framtiden. Så välkommen tillbaka 17.00.